Välkomna till det andra avsnittet av Atlasplans YouTube-kanal med mig, Ivar och Hans Bolin. Yes! I dagens avsnitt ska vi faktiskt prata om fascia och lite mer djupgående egentligen vad vi tror om fascia och vad vi har läst om fascia. Så jag frågar dig, Hans, vad är då biotensegrity? Ja, biotensegritet är ett helt annat sätt att se på hur man kan statuera kroppar, hur man kan göra saker och ting. Det närmaste man kan titta på, det är på struktur av till exempel en ballong, fast med en ballong med ben i. Eller man kan även titta på, många tror att om man tar en segelbåt kan vara en typ av biotensegrity, där egentligen masten är skelettet och där stagen egentligen håller uppe masten. Så biotensegrity, det är där egentligen där vi har valt mycket att titta på. Kroppen är ett struktur att skelettet, så att det är en viss struktur på det, att det är det som står emot gravitationen, ungefär som tegelstenar som ligger ovanpå varandra. Men egentligen så kanske det är så att skelettet flyter i kroppen, och den flyter i det som egentligen är ett spindelnät som är bindväv. Och det man har tittat på just biotensegritet är att det är en enormt elastisk och flexibel struktur. Så att trycker du på, alltså en fotboll kan vara ett sådant exempel, men säkert en fotboll som är byggt utav pinnar och trådar, den kommer att bli elastisk. Om då en del i kroppen, det som är intressant att titta på kroppen på, det är att om en del är fast, vi säger att den här delen, axeln, är fast, då kommer den att påverka, eller det skulle vara bra, att kommer den att påverka många andra ställen. Därför att den här är styvt, då kommer det påverka andra ställen i kroppen. Så det är ett helt nytt sätt att egentligen se på vävnad. Och han som kom på det, som heter Steven Levine, han finns på den hemsida som vi intervjuade på Fascia Research Conference. Han sa att det stämmer nog inte det som vi lärt oss på. Han var kirurg, ortoped. Det stämmer inte som vi lär oss i skolan. Och det han började med att titta på, det var han tittade på, vi har ju haft nästan allting som lever på jorden ungefär samma sak. Vi har en kostym på som är lite annorlunda, som är, den är bindväv eller biotensegrity. Och det han såg, att vi hade ju enormt stora djur som fanns här för miljarder år sedan som hette dinosaurier. Och de var så fruktansvärt stora. Alltså alla stora djur som är enormt stora, de har ju levt i vattnet. Och i vatten så har du någonting som bär upp. Då flyter ju vattnet. Ja. Men däremot är det på landdjur som är så stora som dinosaurier, det går inte. För de har inte muskler att bäras upp på ett, om man tänker att vi skulle vara som tegelstenar som är lastade på varann. Utan då måste man ha en biotensegrity struktur, annars kan det inte funka. Så, och det där blir jätteintressant att se på allt levande som har en sån struktur egentligen. Det är egentligen ett helt nytt sätt att se på anatomi. Och egentligen vad som är problem med människor, om du har ont till exempel knät och var du kan sitta då, med det här tankesättet hur man kan behandla då. Så är det alltid någon annanstans. Ett knä är en funktion av en höft eller av ett fot eller av något annat. Så, och det där har man då visat till exempel nu på Fascia Research Conference, så hade man ett seminarium som var om hälsporre. Och hälsporren beror då på att det är en symptom på att det är en inflammation som är hälsporren. Och den inflammationen sitter i foten, längst fram i foten. Den sitter också i vaden och förmodligen upp i knät. Och kanske ännu längre. Om du släpper på det, så kommer du kunna släppa på den inflammationen som finns i hälsporren också. Hur skiljer sig perspektiven mellan dagens vetenskap, fysik och biologi? Det man kan säga egentligen som är lite lurigt som vi har hamnat i. Det fanns ju en som förändrade, mycket som förändrade vårt sätt att se på vetenskap. Det var Newton. Newton hittade någonting som inte fanns. Alltså han hittade någonting som ingen visste vad. Det var gravitation. För gravitation är en kraft som inte syns. Och så att när man hittade saker och ting som man kunde bevisa genom matematik som fanns, alltså en kraft som du inte kan ta på, det förändrade också vårt sätt att se på världen. Så att det man gjorde egentligen då, det var att börja man säga att då hade man, Newton var ju alkemist. Alltså han kunde ju allt. Mm. Han var ju säkert inte ens newtonian. Men däremot, alla trodde att han trodde att det skulle vara ett clockwork orange. Ett universum som går som en klocka. Mm. Alltså en maskin. Och det som hände sen i fysiken, det var att Newton var ju stor. Sen kom Einstein och sen kom kvantfysik och sen kom en massa andra saker. Egentligen fysiken har utvecklats. Det som,
Och därför den har utvecklats därför att man måste kunna förklara stora perspektiv med små perspektiv. Och då håller man på med CERN och massa olika saker som finns. Det som man tror jag fortfarande är kvar lite grann i, det är ett separationistiskt sätt att se på kroppen. Att vi ser på kroppen i biomekanik, alltså det som jag sa, att vi tittar på muskler och biomekanik, det låter ju som biomekanik. Ja. Men det är inte mekanik, utan det är ett annat sätt att se på kroppen. Och där tror jag vi har fastnat fast i lite grann utav den newtoniska vägen att se på det. Medan den fysiken har gått längre, den har kommit på ett annat sätt längre. Och sen så genom bindväv, då kanske man kan, det är ju en vävnad, men vävnad spelar otroligt roll på, det är det vi lever i. Ja. Det är alltihop. Det är det som håller ihop oss. Exakt. Och därför, är det viktigt? Ja, det är klart det är viktigt. Är det viktigt? Och jag tror att alla de här beståndsdelarna som är viktiga, som förändrar saker och ting, när man hittade nanoteknik, när man hittar Core 60 som ser ut som en fotboll, som kallas för fullerene. Core ser inte ut så, men i universum kan det se ut så. Det kan alltså bildas så att det ser ut som en fotboll. Jag tror att det kommer att ske ett paradigmskifte att se på kroppen på ett annat sätt än vad vi gör nu. Och man kan också se att om det finns 600 specialiteter inom medicin, så förstår man att vi är kvar i ett newtoniskt sätt att se på kroppen. Och det kan man också se på att om man ser på genteknik, så som att det skulle vara, nu pratar man om att det är mer komplicerat än så, det händer vad som händer när vi påverkas av saker och ting som kan slå ut saker som kan hända i kroppen. Ja. Nu är egentligen tre frågor. Egentligen, hur har vi sett på rörelseapparaten? Hur borde vi se på rörlighet? Och hur förstår vi rörlighet och rörelseapparaten? Om du går och förklarar det. Jag tror att det som rörelseapparaten, jag tror att om man ser på det gamla, som jag sa förut, så mycket av det som när jag spelar fotboll och när man säger att träna muskler, att träna enskilda motorer. Och egentligen tror jag man ska se på rörelseapparaten mer som en kompis med en ingenjör. Så att det kanske inte är motorerna som är viktiga, utan styrsystemet. Alltså en flygplan utan, du kan ju starta jetmotorer, men så har du ingen bra styrning, kommer att åka rakt fram. Det blir bara pannkaka utav det. Så att jag tror att mycket av det vi håller på med, det är att titta på lungkapacitet, syreupptagningsförmåga, hur mycket vi kan träna muskler, vi kan göra för någonting. Men att se på rörelseapparaten mer i som man gör i termer utav på ridsport, alltså det här är att titta på olika sätt att göra det på. När man tittar på en dressyrhäst, eller kanske ännu mer en hopphäst, så är det rörlighet, dynamik, hur fort, hur snabbt kan man komma. När Rolf-Göran Bengtsson säger att för han är det viktigt i omridning att rida fort. Och rida fort och den hästen med stel nacken, då kan du inte svänga. Nej. Så att rörlighet i djur är mycket, mycket viktigare. Och då tittar man egentligen på hela kroppen. Och det är ganska intressant att se på hur man tränar en travhäst jämfört med, kanske ut på faris, men principen, jag kanske är ute på riktigt hårdis, men man tränar lite olika i, alltså Rolf-Göran, han tränar mycket dressyr för att få hästen, alltså det är ju inte träna vikter. Alltså jag fattar inte från början, men att rida en häst i galopp långsamt, det är så jobbigt för hästen, så det är sant, det är då de frustar som de rider, och sen sträcka ut dem, att få dem rörligare. Så att genom att rida gymnastiskt kan du få hästen mer och mer rörlig. Jag tror att när man tar olika idrotter, som man ska till exempel som Zlatan, han har ju tränat både fotboll, tror jag, och sen han är extremt rörlig, så han måste träna ett kampsport också. Då får den här rörelseapparaten som blir otroligt smidig. Och ju smidigare den blir, ju mer saker kan du göra. Om jag såg han på uppvärmningen, han kan ju kicka, kan inte jag göra. Han kan ju ge benet rakt upp. Det kan du se balettdansöser göra. Men inte en och två meter långa fotbollsspelare som väger 110 kilo. Nej. Och jag tror att jag tror att vi, tillbaka vad vi ser på rörelseapparaten. Jag tror att en förmåga att mäta mer, alltså hur mycket kan du lyfta, vad kan du springa, vad tar du upp i syreupptagningsförmåga, vad kan du göra för någonting, istället för att se på smidighet, rörlighet och det andra. Alltså hur kan du få smidighet, alltså både jetmotorer och bra styrsystem. Så egentligen borde vi då se på rörlighet med kombination av de här båda delarna. Att använda rörlighet och styrka för att då kunna... Alltså, ja, och då tror jag man i toppidrott tror jag man skulle bli mindre skadad. Ja. Jag tror att då skulle man inte få... De saker som går sönder tror jag beror på de sakerna som jag sa nu. Ja.
Och då är det även så att vi har fått en fråga från en användare som heter Dag. Och han undrar, hur kan reponering av bäcken ta bort migrän, inkontinens eller axelvärk? Det är samma sak. Alltså jag tror att det som händer egentligen när du har en sån sak som att allting sitter ihop. Så att har du en extrem låsning som kan sitta fast, det är precis som att en segelbåt som är sned. Så om masten är lite sned, så att hela bäcken är lite sned, så kan du alltså få ont längst upp i masten också. Alltså du kan få ont i huvudet. Och, så att egentligen så, det han menar är att alltså, när en stor del som är att vi balanserar ju på ett bäcken. Och är det snett och att det är tokigt, då kan du då reponera så att göra det rörligare. Så ökar rörligheten, kommer det öka rörligheten både uppåt och neråt. Och får du att öka rörligheten, då kan du släppa spänningar som sitter längre upp, så då kan du bli av med migrän. Och andra saker som finns där för att få en ökad mobilitet och en bättre hållning i bäckenet. Hoppas det duger som svar. Vi får tacka så mycket för oss. Och så får ni ställa mer frågor som vi kan svara på. Tack så mycket. Tack.